Tjoflöjt! Hej alla! Jag hoppas att ni mår superbra idag. Och herregud vad jag har sett fram emot den här videon. För att idag så ska jag prova på under 24 timmar att äta som ingen mindre än YouTube-ikonen Joakim Lundberg. Jag och Joakim, jag skriver till den här på Facebook. Och han skriver, för jag frågade då, okej, hur ser en vanlig dag i ditt liv ut? Alltså vad äter man ifall man är Joakim Lundell? Och till frukost, men alltså jag skrek rakt ut. För han skriver, börjar morgonen med enbart 2 burkar 33 centiliter Cola Zero. Jag älskar Cola Zero, det är inte det. Men jag är ju själv en sån här person som är väldigt, väldigt hungrig när jag vaknar på morgonen. Men idag blir det 2 stycken Cola Zero. Så innebar. Det här kommer nog inte vara något problem. Det är nog bara att jag kommer bli ganska hungrig. Så lunchen blir tidig idag. Vi ska både äta frukost, eller ja, dricka frukosten. Vi ska käka lunch, vi ska äta mellanmål och vi ska äta middag. Så ja, det får bli en tidig lunch för mig idag helt enkelt. Det är fredag och jag har gett hundarna en varsin liten åksjuketablett. Så de är supertrötta båda två. Vart är Ronja? Där ligger hon. Det är en biverkning utav medicinen att de blir väldigt trötta. Jo, jag har gett dem åksjuketabletter för att vi ska idag åka till stugan. Jag och Anders. Anders han ska faktiskt ta med sig, eller han ska åka dit själv för att vi ska åka dit med en skåpbil som vi ska fylla med. Ja, vi har köpt ett bord och stolar och sen så har vi ska ta med oss grejer därifrån och sånt där. Så att jag kan åka redan nu, Anders kommer åka ikväll när han har slutat jobba. Så min plan är att jag dricker upp mina Cola Zero i bilen på vägen till stugan. Och sen när vi kommer fram så blir det nog dags för lunch direkt. Bilen är verkligen proppfull idag, både här bredvid Ronja och här bak. Rasmus får sitta här fram med mig idag. Det tar lite drygt en timme att ta sig till stugan. Så under den tiden måste jag ju hinna få i mig min frukost. Så vi gör så att vi ses när vi kommer fram. Vi har precis kommit fram och allting gick bra. Men fy vilken jobbig resa det var. Rasmus var så himla stressad i bilen. Han låg hela tiden så här. På en timme så stannade vi 5 gånger. Och varje gång när vi stannade så bara låg han och skakade så här i kroppen. Du är så synd om mig. Jag förstår inte varför det var så himla läskigt den här gången. Eller varför det var så jobbigt och stressigt för honom. För att de senaste 10 gångerna vi har åkt bil så har allting gått superbra. Men den här gången var han jätteorolig. Ronja däremot, hon är världens proffs. Så hon bryr sig inte. Hon bara ligger och sover och har det mysigt. Allting gick bra. Vi är framme. Och nu har det blivit dags för lunch. Jag har för övrigt inte fått i mig båda kolorna. Den här drack jag upp i bilen. Men den här har jag inte ens öppnat ännu. Så att jag får ta den här till lunchen, tänker jag. Och vad äter då Joakim Lundell till lunch en vanlig dag? Jo, han skriver... Sen till lunch hade jag nog valt makaroner med ketchup. Eftersom du är vegan så får du ta veganska köttbullar till. Så här har jag köpt makaroner. Och så har jag köpt vegobullar. Och jag har ketchup här i kylen. Så nu blir det makaroner. Alltså fy fasen vad gott. Det var jättelänge sedan jag käkade makaroner och vegobullar eller köttbullar. Alltså, oj, men gud. Men gud vad snabbt det går att koka makaroner. Snabbmakaroner i alla fall. 3 minuter bara. Jag minns inte ens när jag åt makaroner. Alltså det måste ha varit flera år sedan om jag ska vara helt ärlig. För jag kan inte minnas när jag senast åt det. Så jag vet inte riktigt ifall man äter på platt tallrik eller djup. Okej, lunch à la Joakim Lundell. Alltså så jävla gott. När jag var barn älskade jag makaroner och köttbullar. Helst stuvade makaroner, det är det godaste. Eller nej, det som jag älskade ännu mer var stuvade makaroner med falukorv och ketchup. Det var det bästa jag visste. Gud, jag kommer börja äta makaroner oftare, det här var så gott. Jag ska äta upp min lunch med nöje, det här var så himla gott. Just det, så måste jag dricka min Cola Zero också. Och sen efter det så har jag tänkt att jag ska gå in här. Och tejpa, alltså sån här maskeringstejp längs med golv- och taklisterna. För att sen så ska jag måla här. Jag vet inte om jag orkar måla idag eller om jag målar imorgon. Vi får se.
Jag vet inte hur mycket klockan är, men jag måste ha tejpat i en timme, en och en halv säkert. Det var så mycket, och, alltså så här små lampknappar och eluttag. Ett, två, tre, fyra och så en där uppe, fem. Ja, hur som helst. Det tog väldigt mycket längre tid än vad jag trodde. Men jag har i alla fall tänkt att jag ska äta mellanmål nu. Jocke skriver att som mellanmål brukar jag ta nudlar eller något annat. Ja, jag glömde ta med mig nudlarna. Det finns ett paket nudlar. Det är kycklingsmak på de här. Men de verkar inte innehålla någon kyckling. Utan på ingredienslistan så står det smaksättning kycklingsmak. Så det måste vara någon krydda som smakar kyckling. Men däremot så innehåller buljongpåsen ägg. Ja, jag tar nudlarna. Men utan smak. Hur gott blir det? Exakt såna här nudlar åt jag. Jätteofta när jag var, ja, när jag gick i högstadiet, kanske mellanstadiet, då var det typ standard. Alltid när man kom hem så kokar man ett paket nudlar. Och jag har fan inte ätit dem sedan dess. Oj, luktar det gott, Rasmus? Jaså, oj, stretch. Oh, jag har för övrigt skruvat ihop vår nya stol. Vi har köpt 4 stycken såna här stolar. Gud vad nostalgiskt. Nu smakar inte det så gott. Jag tog lite salt på bara. Så det smakar inte så mycket. Men med konsistensen. All right. Jag käkar upp mina nudlar. Och sen ska jag nog ta ut hundarna på en liten promenix. Det är jättevackert ute. Jag måste nästan visa er. Jag vet inte om man ser så bra nu i kameran. Men solen ligger där borta på vassen. Som rör sig i vinden. Alltså det är jättevackert. Så jag käkar upp mitt mellanmål. Och sen drar vi ut på promenix. Oj, titta här har vårt staket gått sönder. Här ser ni vassen med solen på. Åh, vad mysigt. Och vad högt vattnet är. Jag vet inte om det syns, men det går verkligen hela vägen till staketet nu. Så heter väggfärgen som vi beslutade oss för. Och så ser den ut. Det har blivit så mörkt. Så nu har jag fått ställa upp min telefon så här för att jag ska kunna se någonting. Jag har ju roller till väggen såklart. Men jag går med penseln så här närmast listerna och runt eluttagen och sånt där. Och jag vet inte om man ska göra det en gång eller två gånger. Det är så himla konstigt för att nu när det blev mörkt. Alltså jag var här inne och höll på och målade. Men ni ser ju hur mörkt det har blivit nu. Alltså jag kan inte rolla väggen. När det är så här mörkt. Det går inte bara att ha en liten iPhone-ficklampa. Så jag tänkte bara, men gud just det. För vi har typ inga så här. Vi har ingen lampa som jag kan ta in i sovrummet. Men däremot så skulle jag kunna tända de här spottarna här i taket. Och den här ljusslingan. Liksom få in lite ljus. Men då när jag skulle gå och tända så inser jag att inga lampor fungerar. Och inga kontaktuttag fungerar. Det enda som sjukt nog fungerar är spisen. Jag har ringt till Anders. Han bad mig kolla i proppskåpet där borta. Jag gjorde det, men det är ingen säkring som har åkt ner så där. Jag slog av huvudströmbrytaren och satte på den igen, men det hjälpte inte heller. Jag är så jävla lättskrämd och mörkrädd och inbillar mig saker. Vi hittade felet. Dammsugaren började köra. Alla lampor tändes. Wow. Wow. Det var en liten, liten knapp. Som hade. Alltså alla säkringar var liksom upp. Men så var det en knapp som hade ramlat ner. Och den satt lite gömd här på hörnet. Så jag såg den inte. Och det är tydligen jordfelsbrytaren. Okej, bra. Nu känns det lite skönare. Vad tror ni om middag? Klockan är nämligen 6, alldeles strax. Och eftersom att det kommer ta typ 2 timmar för Anders att komma hit så bestämde vi att han stannar och käkar på vägen. Och vad äter då Joakim Lundell till middag en vanlig dag? Jo, han skriver så här. Sen på kvällen brukar jag äta flingor och mackor med ägg på. Lite som att han tar frukosten på kvällen. Jag älskar att äta frukost till middag. Alltså frukostmat är ju hur gott som helst. Men någonting som jag inte är van att äta, det är flingor. Jag har aldrig riktigt gillat det. Inte ens som barn åt jag flingor. Så därför visste jag heller inte vilken typ av flingor som jag skulle köpa. Och därför slutade det med att jag köpte de här.
cornflakes, Kellogg's cornflakes. Det känns som att det är liksom standard, är det inte? Nej! Jag glömde smöret hemma. Nej men fy, vad tråkigt. Okej. Okay. Jag tycker att det låter riktigt gott med flingor och så lite mackor med ägg. Men nu blir det ju inte lika gott för mig, som att nu blir det flingor med mjölk, ingen sylt, inga bär, ingenting. Och sen knäckebrödsmackor utan pålägg, inte ens smör. Jag har ju såklart ätit flingor i mitt liv ett par gånger. Det är bara att jag tar hellre en macka liksom, eller gröt med något gott på och sånt där. Jag har bara aldrig fastnat för flingor, för att jag tycker att det blir så himla geggigt när man häller på mjölken. Men de gångerna som jag har ätit flingor i alla fall, då brukar jag alltid ha hallonsylt på. Jättemycket hallonsylt. Nej men alltså hörni, den här middagen, den är inte rolig. Jag tror att den ser mycket roligare ut när Jocke käkar den. För då har han säkert någonting gott på flingorna. Och så har han säkert mjukt bröd. Men framförallt har han ju pålägg på. Han har ju ägg och goda grejer. Så ja, det här blev inget bra. Mm, men gud vad gott det var med flingor. Wow. Fan, jag har verkligen intalat mig själv att jag inte tycker om flingor. Det var så gott. Mm, men asså gud vad gott. Alltså, en knäckebrödsmacka utan pålägg, det är ju inte gott. Hörrni, vilken rolig video, vet ni? Min lärdom efter den här dagen, eller det jag tar med mig från den här dagen, är nog insikten om att jag ska börja äta lite mer som Joakim Lundell. Jag tycker det var himla gott. Både, alltså frukosten, jag älskar Cola Zero, men det kändes inte helt naturligt att dricka det på morgonen och på tom mage. Men lunchen, herregud, jag och Anders, vi kommer äta definitivt makaroner och köttbullar med ketchup imorgon. Det var ju svingott, alltså varför äter jag inte det oftare? Mellanmålet var säkert supergott ifall man skulle haft den där kryddan på. Och middagen, wow, överraskande gott. Så jag var riktigt lyckad. Det enda jag kanske saknar lite grann är väl någon grönsak. Vid något mål kanske. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var underhållande att kolla på. Jag ska sitta här och vänta på att Anders kommer hem. Och sen imorgon så har jag tänkt att jag ska vlogga. Så den videon kommer ut någon gång mitt i veckan. Jag hoppas att ni har en jättefin söndag. Vi ses snart igen. Tack snälla för att ni kollade. Sköt om er. Puss!